sen. Bra. Och vinet får det man ha på vägen. Man tar på vägen, ja. Ja. Jag låta då så, är alla klara? Det här är det. Ja. Ja. Är ni klara? Färdiga? Ja. Hör upp! Kör! Jag kan ju bära undan det här som är... Jag antar att det ska inte fram för lite senare. Det är robust här. Stoppa det hit bak. Ska vi... Får vi... Förre Christer, du har väl tvättat om händerna innan du tar i maten? Ja, men det sågs inte på tv. Det var ingen som såg det, va? Du sa att du hade handsvett. Ja, visst. Varför har du valt fisk? Är det något du gärna äter, Kerstin? Ja, jag äter nästan bara fisk, framförallt inte kött. Har du dåliga erfarenheter av det? Nej, jag tycker att fisk är en bra rätt. Ja. Och jag gillar inte kött. Av rent etiska skäl så tycker jag inte att man ska slakta. Nej, men du behöver inte slakta dem, du behöver bara äta det. Ja, men innan det kommer ner i pannan. Ja, ja. Om alla människor hade varit inne i slakteri så skulle de göra som jag. Ja, all right. Men jag vet att du måste ha ätit kött förut. Ja. Eller delar av djur. Ja, man har gjort mycket dumt i sin ungdom innan man begrep bättre. Ja. Kan du berätta någonting? Ja, till exempel vad då? Ja, om du har ätit någonting intressant som du inte vill äta längre. Ja, jag har ätit fårtestiklar. Ah. Och jag har ätit rostade kamelögon. Det vill jag aldrig göra mer. Ja, du håller på att skala de här små schalottenlökarna. Det går bra när man är lite darrig så här i tävlingsmomentet, så skalar man dem väldigt fort och bra. Jajamensan, nu ska vi ha detta lite till sås och så här. Och sen får vi ju skala om detta. Ja, jag ni snabbt att sätta på allting för att det ska vara varmt, så att vi behöver vänta på det. Sa pojken. Sa pojken, ja. Ja. Och det blir bra det här, ska vi se. Ni skalar alltid väldigt grovt, ni kockar. Ja. Varför gör ni det? Ja, det går fortare. Ja. Sen tida, jag menar, det ser ju snyggare ut. Ja, just det. Ja, det gör det. Och så är det alltid någon annan som betalar för råvarorna. Exakt. Om man inte har egen restaurang. Ja. Den där, är det alltså en rotcell? Är de släkt på något vis, de här? Jag vet inte, inte annat än att de föddes under jord. Så på det viset är de? Ja. Ja. Då ska jag inte fråga mer om det. Det var ju lagom mycket. Gegamoja. Ja, ja. Du håller på att göra tapenade. Mm. Ja. Som är alltså svarta oliver, provensalt smör, brukar det kallas för. Är det anchoade också, något liknande? Du har varit i Italien? Jag har varit mycket i Italien, ja. Mm. Som barn och så. Ja. I Rom. Ja. Och jag vet att du har jobbat med Malin förut. Ja, i Falun. Vi har jobbat förut, ja. Så det var också i Västerled. Fast jag lagar mat och Mikael sjöng. Då sjöng jag, det var bättre på. Jag sjöng fisksopperecept. Jaså? Ja. Hur kunde det låta? Kan jag slå på den här samtidigt? Ja, då går jag där. Jag kommer tillbaka. Ja. Försök att få igång den där. Jag måste jobba nu. Ja, just okej. Okay. Ni jobbar, jag går över och stör de andra. Så. Blir du trött i armarna, Christer? Det är härligt här. Ja. Problem med axelpartiet. Det är lite högt för dig kanske? Ja, visst. Det är lite högt, ja. Så. Ja, mycket svartrötter, men det kanske behövs allt upp. Det blir så lite när det blir får koka i oljan. Så ser du. Det blir bra det här. Men det här att hacka lök professionellt, det tycker jag är fantastiskt. Ja, det är det. Herregud. Att du gör så här nu, är för att du ska hinna bli mjukt i tid. Ja, visst. Bland annat. Att man skär i lite mindre delar. Det blir gott också. Ja, det gör ingenting. Mm. Nu är det 15 minuter kvar. Tack, tack. Det har redan gått 5 minuter. Vad jag hade tänkt mig, alltså, det är en slags rot, vad ska man säga? Rotsak-sak. Ja, en frikassé på det som växer under jorden. Det är nämligen så att man ska äta grönsaker som växer under marken under vintern. Och ska man äta det gröna på sommaren. Ja. Jaha. Ja, men nu fick du lära dig något också idag. Vad är en frikassé? Förresten, det här var gott. Jag har alltid ett glas i handen när jag lagar mat. Ja. Så, kokar vi alltså. Kokar vi. Och det där är en druva som mognar över jorden. Ja, men det, går bra ändå på vintern. Ja, det må vara den förlåten. Ja, okej. Okay. Ja, det var så säkert, så vi tar lite sånt i. Ja. Frikassé, nämnde du. Kan det bara ligga så det är en blandning av rotgrönsaker, lök, potatis och det här. Var det gott då? Då blir det en frikassé. Ja. Hon sa att det var gott, ja då. Oh ja, det stämde. Ja. Så. Ja, då är vi färdiga att lägga upp. Får jag röra lite i det här också? Jag kan röra lite grann i spenaterna. Jajamensan. Vad härligt.
Är den här på? Ser det fräscht och fint ut. Lime, det är en väldigt populär frukt numera. Ja, det är gott med lite syra, vet du. Ja. Det är... Champinjoner ser ju ut som de har legat i solen. Mm, det är skogschampinjoner som är lite mörkare i färgen. Ja, du får nu byta rödvin när du vill. Ja, har jag tid med det? Du hade ju mer det. Etappen, hade den klar? Ja, jag tror det. Den är lite grov. Ja, men det är perfekt. Ja. Den hinner väl ordna till sig. Så att, vad gör du alltså med kalvbitarna här innan du grillar? Du saltar dem bara, eller? Saltar in, och lite olivolja lägger ni in dem här. Mm. Med citronsästet och skalet, eller saften. Ja. Salt och peppar, och så grillar vi på dem. Så du får lite syrligare? Ja. Ska en liten kniv ligga där. Vad tänker du göra med svampen? De ska jag fräsa i den här pannan som står här. Och de hela, eller kommer du att hacka upp dem också? Skiva ner dem lite grann. Äntligen! Ja. Ja, vad var vi? Jo, du hade... Ja, just det. Det ska se ut som en vinprovning parallellt. Bra, det är intressant. Ja. Har du redan använt parmesan? Ja, det ska inte vara för mycket, tror jag. Du har det i där alltså? Ja, just det. Vill du ha en... Nej. Det är hemskt gott att äta som det är bara till rödvin. Vad är det som inspirerar dig till, när det gäller mat, till exempel? Vad? Ja, vad? Vilka vägar kan du få påverkan? Läser du till olika matvanor? Ja, det gör jag. Ja. Det finns ett oväntade ställen, serietidningarnas värld. Ja, det säger jag, Asterix, Obelix. Ja, de är duktiga på att resa, kulinariska resor. Ja. Det har ju Malin gjort. Hon har gjort den här fantastiska matresan genom Sverige. Den underbara, matresan. Ja. Ena kocken har varit stångad av en rentjur uppe i Gällivare så att fick åka på lasarett. En liten hämnd för att ni var där och tog något filé av henne kanske. Det var någonting. Någonting var det hade otalt. Men du sjöng ett recept som hon lagade? Nej, ja, inte just det. Hon lagade fisk och jag sjöng om fisk. Men jag sjöng om torsk och Malin lagade abborre. Ja, så det var nästan. Det är som i det här programmet. De gör aldrig riktigt det man har tänkt sig att de ska göra. De gör som de vill. Ja, det skulle vara skoj att höra på det. Vi kan komma tillbaka, vi kommer tillbaka så kanske vi kan höra på det. Vad fel här? Vad fel här så? Ja, vad fel. Behöver jag klippa den här innan jag lägger ner den? Va? Ja, du får ju klippa av den där så vi ska ju ut. Ja, men så här. Ja, visst. Brr. Ja, visst menar jag. Lite nervös. Lite nervös, va? Ja, men du, vi tar lite vin till så går det bättre. De här små lortarna som är i gräset här. Ja. Vad betyder det? Det är frön. Men nu ska vi inte mixa än. Nej. Vi ska ta på det här först. Okay. Är det frön? Det är frön. Mm. Till det här. Så att om man sätter så här svart så växer det upp mer. Ja. Det räcker. Ja, så. Ska se om man får ner den. Sådär, ja. Tack. Det ser ut som i en kaninbur. Mm. Ungefär. Nu gäller det. Ja, du... Det är lätt. Nu ska vi se hur vi lyckas. Vad häller du i nu för något? Ja, nu gjorde jag lite... Det är så här hemligt. Får de läsa sen i text-tv? På vilken sida då? 642? Ja. Ja, okej. Okay. Tack. Nu ska vi se om vi inte kan vara till. Bara så att de blir strimrig. De där plattorna, de har bara legat lite grann i vattnet. Alltså. Mm, de har kokat... Då kokar de mjuka. Dente, Då är jag verkligen al dente. Det är 10 minuter kvar utav dagens kockduell. Där det gröna köket tänker grilla några kalv... Kalvar, ja. Och, 10 minuter. Och det är lite provençalt smör. Mikael Samuelsson som är oerhört intresserad av italiensk mat. Jag hyvlar parmesanost för närvarande. Ja, du använder... En potatisskalare. Ett mycket gammalt. Vad ska du använda den till? Vad ska han använda parmesanen till? Vi ska lägga den över de här rullarna. Vi ska rulla in den i det. Ja. Ja, det är vad det gröna köket försöker åstadkomma. Samtidigt i det andra köket där det lever om väldigt mycket just nu. Så försöker Kerstin Dellert och Christer Svantesson att laga till grillad lax med havskräfta. Och... Det är mycket gott. Ja. Får vi inte smaka? Jag känner till det hemifrån. Har du sett så still? Jättefin. Herregud. Nu grillar vi. Ja. Och den är redan på gång. Ja. Måste den gå så länge? Det är när vi har glömt av den. Jag tänkte det. Det var det segaste gräs som växer i världen. I nerverna. Ja. I nerverna. Är du van vid sån bullernivå i ett kök? Jag märker ju ingenting. Nej, du vet ingenting. Soppa skadad. Så oerhört upptagen. Så självupptagen samtidigt, så det är ju inte så lätt. Yoghurt i kylskåpet. Man är ju lätt skadad, ja. Vad går det efter när du steker? Är det en minut per centimeter? Ja, väldigt bra grill detta. Va? Men vad går det efter för att bedöma när den är färdig? Ja, den lär ju inte bli färdig där. Jag stoppar in den i ugnen sen. Men jag tänkte att jag skulle få snyggt mönster på den. Men... Så den kan inte bli färdig där?
Då blir det en krymmerad. Då hinner vi ju inte. Nej, okej, okay, då måste den ligga längre. Vi ökar på programtiden här lite grann antagligen. Och det kan vi inte göra. Nej, det är hårda regler. Ja, ja. Frudelle friterar nämligen lite. Rotmixade såsen där, den är rotisarna. Det ligger och vilar. Tar vi lite mer. Ja, vad har du inte gräsmattan? Ska ta bort. Ja, så är det rent på kanten där. Och förlåt att jag stör, men fänkål alltså, Mikael. Ja. Är det någon sån där som ni operasångare använder av för att må bra? Jag har känt att ni äter allt möjligt sån här grönt för att ni tror jag att... Jag snusar och dricker rödvin och försöker må bra. Och det går ju bra för dig? Ja. Annars så... Det här är första gången jag åt fänkål, det var med italiensk recept, det var med fisk, ja, faktiskt. Hur många minuter? Ja, det är 6 minuter. Så det är inte många. Nej, men det är väl så att sångare ofta har olika trick när man käkar vitlök eller någonting annat för att hålla efter förkylningen. Ja, just det. Ja. Ja. Jag letar efter hushållspapper eller någonting. Ja, ja, men där nere har du det. Ja, där nere har du det. Att fänkål till exempel ska vara bra mot hosta. Jaha, är det det? Ja, det är det. Det är inte så, alltså kan du inte känna det någon gång när du har en sån här intensiv kärleksscen och ni sjunger utav helbrevittet? Bara strålar inte vitlök ibland rätt i ansiktet om man ska se förälskad ut? Jag spelar aldrig där för sådana roller, jag spelar bara monster och liknande. Ja just det, instängd bakom det. Många år sedan en kärleksscen, ja, så skönt. Men det måste vara ett litet problem. Jag har tänkt på när man sett gamla filmer med Jeanette MacDonald och Nelson Eddy. När de är liksom så här nära och sjunger "Oh sweet mystery of love at last I found you". Ja, men hur förälskad är man då? Ja. Det krävs rätt mycket, det är bara det jag menar. Vad sjöng du för någonting då när hon lagade mat? Jag sjöng Evert Taubes fisksopprecept, den här monsunsoppan. Ja, den kan inte jag. Nej. Tre, fyra. Hur går det nu igen? Jag kommer inte ihåg. Tre sorters musslor jag fann som ska ner i min kokande soppa. Och därför ror jag ombord, men här har ni receptet på soppan. 1 kilo fisk per person, 20 musslor och dill och persilja. 5 minuter. Kokas och mosas tillsammans med nykokt potatis och silas. Då har man redan buljongen och bäst blir det alltid med lever. Ja. Och så vidare. Tack så mycket. Huvor, penor, skärtar och romkor. Man med det självklart sett lite. Det var ett långt recept. Det kräver mer än 20 minuter. Ja. Gör det. Ja. Kom, ska du få smaka någonting himmelskt här. Redan nu? Smaka. Bara kolla om du ser någonting när du står här. Ja. Titta en sån färg. Den är vacker och... Hur så? Det är nästan som en soppa. Bara kolla lite. Skulle det vara det? Eller ska bara... Den är god ändå. Det är ju sås. Ja, men jag sa det var nästan som en soppa. Ja, den är så bra menar du? Ja. Så bra. Nej, jag ska inte påverka resultatet, jag kan inte säga det. Du kanske trodde man skulle ha mjöl. Hur mycket det var, men det är 4 minuter kvar bara. Oj. 4 minuter. Nu så behöver vi lägga upp. Ja. Jaha. Okej. Ska vi ta fram tallriken här då? Har inte du sjungit matrecept och sånt någon gång? Nej, jag har... Inget matorienterat? Nej, du vet jag... Nej, tyvärr. På operan sjunger man aldrig om mat. Hur det nu kommer sig. Jag vet inte. Nej. Jo. Vadå? Jag vet inte det. Till exempel. Du tänker på det där konst och kärlek. Eller något sånt där. Va? Nej, det är inte mat, det är inte, nej. Nej, det är inte det. Men vin och sånt sjunger ni gärna om? Ja. Ja, det har vi. Jag har varit där också. Ja, just det. Och står det inte i texten så kan man ju alltid sjunga ändå. Ja, där är nu... Uppläggen på gång. Hur många minuter? Ja, det är inte mer än 3. Ja, men vad lugn du verkar. Jag har problem med min grill. Du har koll på läget. Ja, så. Har du valt ut dem där eller har valt bort dem där? Nej, det är inga problem. Det är lugnt. De blev inte bättre. Jag tycker de är bra. De är bra. Det ser ut som någonting som man har haft i blomkruka. Ja, men smaka på det. Istället för att anmärka. Man ska vara positiv i livet. Det smakar som någonting man haft i blodkruka som är dött också. Nej. Vad gör det här? Titta här. Tyckte det var ovanligt gott. Vad har du gjort?
Vad har katten gjort? Ja, lite saltskador. Det är alltså yoghurt i här. Ja, och så farin. Och så, och så farin. Meliss, va? Citronmeliss. Ja, det är lite lättsam dessert sådär. Mm. Ja, du kan servera mig lite också. Och jättefräscht. Mm. Mm. Eller om vi hinner. Mm. Mm. Nu undrar jag. Hur många minuter? Två minuter kvar. Det är 100 centiliter. Jag låter en grill här uppe. Ja, varsågod, ja, varsågod. Och det är 20 centiliter kvar. Kerstin? Ja, men det ska vi ha 2 extra poäng för, tycker jag. Om hon ska låna våran grill. De såg att vi hade bättre, vi hade satt på den tidigare. Jag hade på också, men sen så ska vet jag inte vad som grill? Hände. Vi lånar lite på kanten här uppe. Ja, men det kommer smaka av deras lax. Ni verkar ändå kunna, ni har lagt upp er en ost också. Ja. Vi kan ta den höger. Men vad trevligt också. Vi fick det nu då. Ja. Alla i samma kök. Vi samlade här redan. Kan ni komma ner till oss om en stund? Nu så. Då kan vi börja jobba i bara ett enda kök fortsättningsvis. Ja, det blir billigare. Ja, det blir mycket billigare för oss allihop. Vi har varit och stängt av den här. Gud, så varmt det är i de här spisarna. Ja, laxen är på gång och det är inte mycket tid kvar. Ja, jag gör som jag brukar göra hemma. Jag städar. Ja, det är bra. Det ska vara snyggt. Det ska vara snyggt. Ja. En och en halv minut är det kvar bara. Jag ställer bort den här kvarnen. Pincetten är bra. Det här är koll på allting då? Yes, box. Vad var det för problem med grillen? Mm. Så, den var inte tillräckligt varm. Det var inte nog nu är det i alla fall snyggt att vi ska... Nu har snart nedräkning, Kerstin. De här har du rullat i crème fraîche. Jag kom in senare. Jag har stängt i crème fraîche över bara så blir det lite geggigt. Så det blir lite geggigt. Och då är det sista minuten. Det är sista minuten. Det var väldigt svårt att vara på samma ställe som de medverkande ikväll. Jag sjöng 2 minuter och det rådde på läggs till på vår tävlingsnivå. Nej, men hon lagade ju under tiden. Ja. Inte det du sjöng, men hon lagade under tiden. Ja, men det är inte totalt. Nej, den får den här. Du kan lägga våra kotletter på den här. Eller våra snitslar. Ja. Vad händer? Här är ju Jans kopa. Ja, du förstår, jag har varit här och städat. Varsågod. Ja, då försvinner det fort. Ja, det var. Du är 30 sekunder kvar. Va? Mycket så nu? Här. Så. How much you say? Du dolde 35, sa han. Alltså, 35? Ja, vem har tappat? 20 sekunder! Ja, jag har hittat. Nu så. 20 sekunder! Ja, oj, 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 oj. Så, då har vi lilla såsen. Det gillar jag att höra. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så, come back. Så, av någon anledning så lyckas de att bli klara i tid. Då ska vi höra hur det är med mästerkocken Svantesson. Kan du berätta för oss vad du har gjort nu av Kerstins råvaror? Så kan väl du provsmaka det här? Får jag prata? Nu får du prata. Mm. Potatisen ska vi i stavar. Och så tog vi då rotceller in i stavar. Lite gräslök hade vi detta. Vi kokte det snabbt i vatten och smör. Slog av vattnet och sen på med lite gräslök. Mm. Bladspenat ligger längst ner i botten. Svängt i ändå mindre smör. Får inte säga för mycket smör nu. Ändå mindre smör. Men Kerstin sa att vi ska ha lite sånt nu. Ja. Det är Kerstins kreation detta. Den heter nämligen Kerstin. Vad heter det? Laxdellert. Lax alla dellert. Ja. Kräfta hade hon köpt och den får vi göra som en liten garnityr. Och sen så hade vi basilika. Gräll lite crème fraîche. Lite hönsbuljong så gjorde vi såsen på det. Och grillad lax i mitten och efterrätten med... Hon ska ju alltid ha ost. Nej, det är inte efterrätten, ost, ja. Det var alltså en lax à la dellert. Ja. Som idag då tävlar mot en kalv på något vis. Malin, ska du berätta hur du har tillagat det här? Vi har gjort vi har gjort pastarullar. Mm. Med, som är fyllda med en tapenade eller en olivröra. Med sardeller och lite vitlök. Och de har vi kokat först pastan, sen har vi haft dem i ugnen lite grann. Bara lite ringlat lite crème fraîche över. Sen har vi grönsaker, då är fänkål, skogschampinjoner, tomat som vi har fräst. Och sen har vi stått på vitt vin så puttat lite grann. Så det är som blir lilla såsen. Och sen har vi grillat den här kalven då. Lite för långsamt kanske, men vår grill var lite ljummen. Ja, men det gick det. Och sen dessert har vi gjort, en liten dessert. Det är alltid friska, uppfriskande. Det är en ren yoghurt med farinsocker och lite apelsin. Det doftar väldigt fräscht. Mm. Vad tänker ni kalla det här? Det är alltså en Etobes anda, har vi kallat rätten för en ligurisk kalv på grönbete. Ah! Det är en ligurisk kalv på grönbete som tävlar mot en lax à la dellert. Och det är ni, kära publik här i studion, som avgör. Ja? En sak som är jäkligt viktig med laxen är att man inte bakar eller steker eller kokar den för länge, utan den ska vara, titta. Blank och fin här. Ja. Den ska falla i skivor så här. Och i bästa fall så står även det på text-tv sidan 642.
Men alltså, nu är det er sak att rösta på antingen det gröna köket, håller ni upp en grön, rund symbol. Eller om ni tycker att det blå köket har lyckats bäst med lax eller delet, då håller ni upp en fyrkantig blå skylt. Nu! Och det blev en klar seger för det blå köket! Hurra! Varsågod! Ja, ni vann! Herregud! Ja, men här får du ändå ett röstpris. Du gjorde en fin. Ja, visst. Ja. Tack så mycket för ikväll. Ni är välkomna tillbaka till oss i Kortduellen. Tack ska du ha. Ja, men ska vi prova det här? Ska vi prova segerreceptet först?